Hej och varmt välkommen. Vi har ju nu passerat andra advent och därmed närmar vi oss jul. Och jul är ju en högtid som många förknippar med glädje, familj, god mat, presenter, kvalitetstid med nära och kära, kvalitetstid med vänner, julbord. Men också mycket ångest, både för att inte vara ensam, eller rättare sagt önskan om att inte vilja vara ensam, rädslan för att vara ensam. Men också gällande ekonomin, att ha råd att gå på det här julbordet, ha råd att köpa den här fina presenten till barnbarnet eller barnet eller syskonen och så vidare. Och även många andra negativa känslor kan växa eller gro upp när man då ska, prestera ekonomiskt. Och försöka lyckas med allt detta med jul. Men och allt detta då kan även leda till att man känner sorg för det. Vilket ju än är motsatsen till vad jul ska vara. Det ska ju handla om glädje, det ska handla om gemenskap, det ska handla om kärlek och värme. Att visst vore det fantastiskt om man kan lyckas med alla de här sakerna. Men tänk på vad som är viktigast. Är det viktigare att du mår bra, kan få ekonomin att funka och ha en trevlig tid med dina nära och kära? Eller att du oroar dig, får ångest och därmed även kan få kort tålamod, lätt irriterad och förstöra den kvalitetstid ni skulle ha. Det är snart 5 år sedan min man dog. 6 dagar före julafton 2017. Och jag skulle hellre bytt alla coola julklappar i världen, alla fancy julbordsmiddagar i världen, allt sånt där skulle jag hellre bytt mot en trevlig kväll eller en trevlig dag till med min kära man. Men jag kan inte få det, för han är död. Så det jag vill skicka med er är att ta tillvara på tiden med varandra. Ta tillvara på livet. På det som är viktigt. För man vet aldrig när det är för sent. Och släpp prestigen om att det måste vara så himla coola julklappar och allt det där. Lägg det åt sidan. Och tänk på vad som faktiskt är viktigt. Att lägga lite tid, energi, lite kärlek, lite omtanke. Till sig själv och till varandra. Så vill ni fortsätta följa mig och de tankar, reflektioner och kunskaper jag har, tryck på prenumerationsknappen. Och som alltid, ta tillvara på livet, ta tillvara på varandra. För man vet aldrig när livet tar slut. Ha det så bra, så syns vi om 2 veckor.